Då ses vi återigen. Men nu är det vernissage för er utställning här. Ja, det är ju första dagen här för vår utställning Off the Wall då, som har blivit invaderad av skateboardåkare och diverse. Men det är helt kul, helt kul. Ja, det händer ju massor här. Hur kommer det att se ut här framöver? Idag i alla fall vet jag att skateboardåkarna håller både tävlingar och lite kurser, om man ska säga. Ja, men det är roligt att köra tillsammans med dem, för att vi har ju gjort den här utställningen som en graffitimålning, kan man säga. Att vi har ju använt tavlor som vi har sedan tidigare, och sen så har vi målat väggarna tillsammans under några timmar så där. Det tyckte vi var kul med liksom våran graffiti bakgrund att göra tillsammans med Örebro Skateboard. Så att det blir, öppningen blir ett skate happening mer så där. Sen kommer utställningen stå öppen åtminstone en månad till. Då är det bara att gå in och titta som vanligt i lite lugnare former. Ja, men det är lite kaotiskt här. Men som sagt, det är bara att knata in och titta, eller hur? Ja, absolut. Som Petter säger, det kommer upp en månad till. Men som idag är det bara roligt att det händer grejer. Att vi visar att det är en levande stad. Och Petter har ju en bakgrund i skateboardkulturen. Jag åkte inlines när jag var yngre. Och sen när vi har byggt upp det här på det här sättet som vi har gjort, så känns det helt kul att kunna flytta ut gatukonsten in i en galleria lite grann så här. Så än så länge har det bara varit positiv respons också, så det är gött. Ja, för det är ju både mer folk och kanske lite mer livat än vad jag är van vid när det är dags för ett vernissage liksom. Även när det gäller er. Ja, nej, men det är kul att göra någonting som sagt nytt och annorlunda. Vi har gjort väldigt annorlunda grejer innan också, så det är kul att pröva på ett nytt koncept så att säga. Men sagt, det kanske tilltalar de lite mer vana vernissagebesökarna och kanske kommer hit en annan dag när det inte är lika livat. Så. Det är roligt att visa konst på ett annorlunda sätt också liksom. För det här är ganska långt ifrån en klassisk vernissage, kan man säga. Men det är kul att visa saker på ett nytt sätt liksom. Är det inte så här Liljevalchs brukar köra sina grejer eller? Ja. Nej, men det är schysst. Jag gillar redan det här med att plocka vad heter det? Era konstverk i en dimension till, så att säga. Ja, men det är roligt att fortsätta med målningen ut på väggarna. Och liksom, vi är ju från graffitikulturen båda två, så att det är liksom kul att knyta ihop det. Sådär. Ja, men det blir ju som en konstellation nästan, så man bygger ut tavlorna, man får använda väggen också istället bara för att sätta dem på en vanlig vit vägg liksom. Så är det kul att kunna göra någonting nytt som vi har sagt innan liksom. Det är kul. Ja, men då får jag tacka så mycket för pratstunden och önska er lycka till med utställningen. Tack. Än så länge ser det uppskattat ut. Ja. Tack så jättemycket. Kul. Ja, tack.